Är du bra på att ta pauser under arbetsdagen? Det är inte jag alla gånger. Men det är någonting som jag skulle vilja bli bättre på. Och därför tänkte jag att den här videon ska handla om hur man kan påminna sig själv för att hålla sig mer fokuserad under dagen genom att ta en paus då och då. Hej, jag heter Magdalena Raivio och jag jobbar som universitetslärare och forskare. Och i den här kanalen så tänkte jag att jag vill dela med mig av mina tankar och olika sätt jag testar för att göra min akademiska arbetsvardag mer hållbar. Det finns forskning som visar att Pomodoro-principen, det vill säga att vi arbetar i korta avgränsade pass istället för i längre pass, är någonting som ökar både fokus och produktivitet. Och jag har själv märkt att det här är någonting som är väldigt viktigt för mig. Min hjärna blir lätt överhettad om jag sitter alldeles för länge. Och jag har också genom åren haft en hel del problem med ryggen till exempel. När jag sitter koncentrerat med skrivande eller något annat vid datorskärmen så är det jättelätt för mig att fastna i flera timmar. Och den här typen av hyperfokus som jag kan hamna i är ju jättebra för produktiviteten just då. Men den är inte lika bra för hjärnan på längre sikt. Vad kan man använda pauserna till då? Ja, för det första kan det vara bra bara att resa sig upp och byta kroppsställning. Ställa sig upp och sträcka på sig lite. Men det kan också vara bra för min del i alla fall att gå och sätta mig lite i en fåtölj en stund. Kanske blunda, lyssna på någonting, en avslappning. Jag gillar kroppsskanningar där man fokuserar på och går igenom kroppen och känner in vart man befinner sig i rummet. Men det kan ju också vara bara att gå och ta sig lite kaffe eller något annat att dricka. Så bara att man gör någonting har jag märkt gör stor skillnad. Och under perioden när jag har varit på väg tillbaka från någon av mina flera utmattningar så har jag varit mer noga och då brukar det funka en period ganska bra faktiskt. Men det är så fort som jobbet börjar flytta på lite och jag tycker att det känns okej, då glömmer jag jättelätt bort och ha de här rutinerna. Och nu är jag inne i precis en sån period när jag behöver se till att jag faktiskt använder någon typ av påminnelse. Jag tänkte att jag kan dela med mig av 3 olika sätt som jag har testat. Det ena är ju att använda sin mobiltelefon. Där har vi ju en timer som går att ställa in och telefonen finns ju oftast med. I alla fall för mig när jag sitter vid datorn. Men det som är problemet för min del där, det är att det blir ett extra steg som jag måste ta. Att öppna mobilen, gå in, sätta en timer och sen så sköter det sig själv. Men problemet är då att komma ihåg att faktiskt sätta den där timern i telefonen. Eftersom jag alltid har med mig telefonen så är det också någonting som jag lätt glömmer bort att jag ska använda just till att skapa påminnelser för mina pauser. Och dessutom så blir telefonen lättare en distraktion. Att jag går in och gör något annat när jag väl ska gå in och sätta en timer. Och det funkar ju inte så bra. Det andra jag har testat det är i alla fall när jag jobbar hemifrån att använda kökstimer. Har man en sån så är den ju oftast flyttbar och man kan ta med sig den till sin arbetsplats vid datorn. Men det är också lätt att glömma bort att jag har flyttat timern upp till datorn, till mitt kontor. Och det är ju inte så uppskattat när någon annan i familjen behöver den i köket. Det har väl inte visat sig heller vara någon jättebra idé. Men det finns ju också mer tydliggörande verktyg som faktiskt är skapade för att hjälpa till visuellt. Det finns ju både time-timer som ser mer ut som en klocka och det finns timstockar som visar tiden som en stapel under tiden som den är på. Jag har testat en timstock men den röda färgen som lyser i stapeln kan distrahera mig lite grann. Jag tycker inte den är så skön för ögonen att ha framför mig. Så därför så tycker jag att en time-timer man ser hur stor del av tiden som är kvar hela tiden funkar bättre. Det som funkar som en visuell påminnelse vid datorn så jag faktiskt kommer ihåg att sätta igång den. Ett sådant hjälpmedel funkar bäst för mig.
Om du tycker att den här typen av vardagsnära reflektioner kring akademisk vardag kan vara till nytta för dig också, så får du jättegärna gilla videon och prenumerera på kanalen så att du inte missar kommande videor. Vad använder du för att påminna dig själv att ta pauser? Eller kommer du ihåg att ta pauser överhuvudtaget under arbetsdagen? Dela gärna med dig i kommentarerna så fortsätter vi diskussionen där. Tack för att du har tittat och jag hoppas att vi ses i en kommande video.